Då ska vi titta på sannolikheten att få en färgstege. Och jag har återigen tagit bort de här spader 8 och klöver kung. Så jag får titta på antal kort. Och de är fortfarande 52 minus 5, så de är 47 stycken. Och sen då ska jag lista reda på hur många valmöjligheter jag har då. Så sannolikheten för färgstege. Så. Det första kortet, hur kan jag plocka det? Ja, för att få en färgstege så måste jag få hjärte 3, hjärte 4, hjärte 5, hjärte 6 och hjärte 7. Så det som saknas är hjärte 5 och hjärte 6. Så första kortet jag plockar kan jag ta på två sätt av de här 47. Och nästa kort jag plockar, det kan jag bara ta på ett. För tar jag femman så måste jag ta sexan eller tvärtom. Så blir det 46. Så det här då, när jag räknar, så blir det 2 delat på 47 gånger 1 delat på 46. Och det där blir då väldigt, väldigt lite. 10 upphöjt till minus 4, det är ju 4 stycken nollor. Och så sen 925. Och ett kommatecken efter första nollan sådär. Och så ska vi ha ungefär lika med där. Och så kan vi titta på hur många procent det är och flytta decimalkomma 2 steg. Så det här är då detsamma som 0,0925%. Så svar, sannolikheten är 0,09%. Då har vi avrundat. Man kan skriva 0,0925% också där. Så.